Tjena! Jag ska prata om förmögenhetsbrott som är då en av tre eller fyra, lite beroende på hur vi kategoriserar det, olika liksom kategorier inom brottskatalogen i brottsbalk. Brottskatalogen som ju utgör kapitel 3 till 22 i brottsbalk, och förmögenhetsbrotten brukar vi säga finns i kapitel 8 till kapitel 12. Och jag kommer egentligen inte alls exemplifiera med allt, utan jag kommer exemplifiera med ett visst typ av brott, nämligen en form av tillgreppsbrott som vi kallar för stöld, som är ett brott som jag tror att de flesta liksom känner igen ganska mycket. Och jag kommer istället ägna mig åt lite fördjupning i det brottet för att ni ska få metodträning på hur man kan förstå andra brott. Så istället för att vi rusar igenom alla brott så tittar vi på extra fokus på en viss typ av förmögenhetsbrott. Förmögenhetsbrotten som sagt var börjar kapitel 8, och stöld finns i 8:e kapitlet. Kan titta på, det blev fel där direkt. Där har vi kapitlet heter om stöld, rån och andra tillgreppsbrott. Och brottet stöld, det har vi i första paragrafen. Den som olovligen tager vad annan tillhör med uppsåt att tillägna sig det döms, om tillgreppet innebär skada, för stöld till fängelse i högst 2 år. Och som sagt var så tror jag att de flesta har någon slags magkänsla, lite sådär, vad är stöld för någonting? Men vi dissekerar brottet lite grann, bryter ner det i de här små beståndsdelarna som vi kallar för rekvisit. Och sen ska vi titta på de olika graderna av stöld. Som sagt var, jag har highlightat här, eller strukit under lite grann, det jag tycker är de här byggstenarna i det här brottet. Alltså vad jag tycker är rekvisiten, och då är det de objektiva rekvisiten som vi har här. Det subjektiva rekvisitet är ju, som vi har pratat om tidigare, gärningspersonens inställning. Och när det kommer till stöld, så eftersom vi inte hittar ordet oaktsamhet här någonstans, då vet vi att stöld är ett uppsåtsbrott. Huvudregeln i första kapitlets andra paragraf, att brott är det bara om det begås uppsåtligen, om det inte framgår något annat. Så i det här fallet så vet vi att stöld, det kan man bara begå om man har uppsåt till det man gör. Straffskalan, fängelse i högst 2 år. När det inte står något lägsta fängelsestraff så är det alltid 14 dagar som är det lägsta fängelsestraffet. Och det här framgår av bestämmelse i 26 kapitlet, som vi inte tittar så mycket på just nu, som jag har i en annan lektionsserie. Men vi konstaterar att straffskalan är från 14 dagar upp till 2 års fängelse för det normalgradiga stöldbrottet. Det här med olika brottsgradindelningar kommer jag också prata lite grann om här idag. Och då är ju normalgrad är alltid det brottet som bara heter brottets titel, och som alltså inte heter ringa eller grov eller synnerligen grov eller sådär. Så här har vi då den normalgradiga stölden. Jag har ju i andra filmer här visat att jag tycker det är rätt bra att man som sagt var bryter ut rekvisiten och ställer upp rekvisiten så att man kan bocka av och se liksom att man har uppfyllt de här rekvisiten. När ni jobbar med problemlösning så behöver ni åtminstone i huvudet se att ni liksom går igenom brottets rekvisit och se att de är uppfyllda innan vi konstaterar att brottet är begånget då. Och i det här fallet så handlar det om kumulativa rekvisit. Och kumulativa rekvisit var ju när man har flera objektiva rekvisit och de bygger på varandra. Alltså det och det och det måste ha hänt. Alternativa var ju rekvisit var ju när det var det eller det eller det. Och när det gäller att lista ut det här, om det är kumulativa eller alternativa rekvisit, så är det egentligen bara alltså språkförståelse. Att vi läser lagen och så ser vi om det finns det något eller mellan. Ja, då är det ganska lätt att räkna ut att det är alternativa rekvisit. Men ibland så saknas ordet eller, och då är det oftast kumulativa rekvisit. I det här fallet så kan man ju också fundera på så här, var går gränsen för ett rekvisit och var börjar nästa rekvisit? Och jag tänker ju att gränsen går där de går att separera ifrån varandra. Alltså där det teoretiskt sett är möjligt att göra det ena men inte det andra.
Om vi tar brottet stöld då, så för det första så hittar vi inte ordet eller någonstans. Och jag tycker att det består av olika rekvisit, olika objektiva rekvisit. För att det går ju teoretiskt sett att olovligen ta någonting som inte tillhör någon annan. Så att, då tycker jag att det här är två olika rekvisit. Att olovligen ta någonting och som tillhör någon annan. Sen ska man ha, precis. Och här emellan har vi inte ordet eller. Det står ju inte där som olovligen tager eller vad annan tillhör. Och då vet vi att det handlar om kumulativa rekvisit. Då måste det och det vara uppfyllt. Sen så har vi ett särskilt typ av rekvisit som finns för de här tillgreppsbrotten. Tillägnelseuppsåt kallar vi det. Och det handlar om att man har för avsikt att behålla det man har tagit eller sälja vidare och göra någon slags förtjänst på det. Att på något sätt vinna någonting på att man har tagit någonting. Så att om jag till exempel tar någonting men jag lånade bara och tänker att det här ska inte jag behålla eller sälja vidare, då är det inte stöld. Då är det ett annat brott som heter egenmäktigt förfarande exempelvis. Så stöld förutsätter att man har för avsikt att behålla det då. Om tillgreppet innebär skada står det sen. Uppsåt att tillägna sig och skada. Ja, och när det gäller tillgreppsbrotten så tänker vi oss typiskt sett ekonomisk skada. Det är det vanligaste då, att man tänker att man förlorar ekonomiskt på det på något sätt. Och sen så som sagt var så är det här ett uppsåtsbrott, så vi måste ha det subjektiva rekvisitet uppsåt. Här handlar det bara om kumulativa rekvisit. Så vi måste liksom både olovligen ta någonting och det måste tillhöra någon annan. Vi måste ha för avsikt att antingen behålla eller sälja vidare. Och det ska innebära skada. Om något av de här faller, då är det inte stöld. Dessutom så måste uppsåtet täcka alla de här rekvisiten. Så det måste vara ett uppsåtligt agerande bakom allt det här också. Mm. Det var huvudbrottet stöld. Om vi då tar ringa stöld, så är det faktiskt så att ibland så har det här ringa brott, ringa betyder mindre allvarligt. Och ibland har det brottet inga egna rekvisit, utan det är bara, man tar normalgradsbrottet och så tänker man att det är lite mindre allvarligt. Men när det gäller ringa stöld så finns det faktiskt lite egna rekvisit. Vi börjar med ett kumulativt rekvisit som måste vara uppfyllt, och det här är väldigt vanligt när det handlar om olika grader av ett brott. Det är att man hänvisar till normalgradsbrottet. Så här hänvisar man alltså till första paragrafen i 8 kapitlet då. Och då är ju det stöld. Och då måste vi alltså börja med att konstatera att rekvisiten för stöld är uppfyllda. Så vi börjar med att fråga oss då, har någon olovligen tagit någonting som tillhör någon annan med uppsåt att tillägna sig det, och det har inneburit skada om man har haft uppsåt till allt det här. Först när vi konstaterar att det handlar om stöld, då kan vi gå vidare till rekvisiten för ringa stöld. Och då är det så att när det står så här, är brott som avses i första paragrafen, då inkluderar man det här brottet som ett rekvisit i det ringa brottet i det här fallet. Så detta blir då ett kumulativt rekvisit. Först måste vi konstatera att det här är uppfyllt. Sen kan vi gå vidare och titta på vad finns det för fler rekvisit här då. Och det här står det kumulativa rekvisit. Det stämmer för här har vi inte ordet eller någonstans heller, utan vi har ordet och här. Och ordet och kan signalera att det ska vara det och det, eller hur? Så att rent språkligt så blir det att man får inte välja det eller det, utan det måste vara det och det. Så först börjar vi med att konstatera att någon har begått brottet stöld, och sen har vi då det här med till det tillgripnas värde. Alltså ett ringa värde eller lågt värde. Och det här förändras ju. I år när jag spelade in det här 2023 så är beloppsgränsen på 1250 kronor om jag inte minns fel. Så är det under det så räknar man det som ett ringa värde. Lågt värde. Men så står det och övriga omständigheter är att anse som ringa. Och den är kanske inte lika klar vad det betyder. Men då tänker man sig så här att bara för att jag stjäl någonting till ett ringa värde så måste inte det göra att det blir ringa stöld. För att om jag gör det genom att jag slår ner någon och tar någonting från dem, ja då är inte det, omständigheterna är liksom ett ringa. Så bara för att det jag tar bara var värt 100 spänn så gör inte det brottet till ett ringa brott, alltså ringa stöld. Utan för det faller på det här kumulativa rekvisitet, övriga omständigheter ska vara ringa. Så går jag in på ICA och drar pistol mot kassörskan och säger ge hit en kexchoklad, och så går jag ut utan att betala.
Alltså kexchokladen har inte ett värde på över 1250 kronor, men omständigheterna är inte ringa och därför kan jag inte dömas för ringa stöld. Det är ett annat brott som jag har begått och det skulle faktiskt kunna vara rån. Och rån är ett brott som jag inte pratar om i den här inspelningen, men som jag har en egen film om rån. Rån är ett brott som har uppdaterats i brottsbalken nu 2023 och blivit lite lättare att begripa, tycker jag. Mm. Här har vi det ringa brottet då. Man måste ju såklart uppsåt till det här också. Och här ser vi då att vi har en annan straffskala än normalgradsbrottet. Här börjar straffskalan på böter och sen så går det upp till fängelse i högst 6 månader. Så då kan man tänka sig att böter är det lägsta straffet man kan få. Sen kommer 14 dagars fängelse är alltså det lägsta fängelsestraffet du kan få och så upp till 6 månader. Mig veteligen så brukar man inte få fängelse för ringa stöld om det inte är så att man begår massa andra brott också. Utan det är väl oftast böter som gäller här. Yes. Ja, nu kanske jag sa lite för mycket här. Det är bara min magkänsla var att det var så. Jag har faktiskt inte kollat upp det här. Det känns så. Vi går vidare och då finns det fler grader av stöld. Vi har det som heter grov stöld. Så då har vi ringa som är den lägsta, sen har vi normalgrad och sen har vi grov. Och grov stöld har vi i 8.4. 8.4 har förändrats här också. Jag vet inte om det var 2023 eller möjligtvis 2022 eller något. Men i åren nyligen här så har man ändrat 8.4 också. Och då börjar vi på samma sätt som med det ringa brottet. Är brott som avses i första paragrafen? Ja, alltså kumulativa rekvisit. För det första så börjar vi då med brottet 8.1, alltså stöld, detta brottet. Är det det brottet, det vill säga att vi har träff på alla de här, det är kumulativa rekvisit, och man har gjort det uppsåtligen. Då kan vi gå vidare och titta på, är det grovt? Frågetecken. Mm. Och då kommer lite nya rekvisit som är både kumulativa och alternativa. För då kan man säga att det kumulativa rekvisitet här, det blir att det här brottet, normalgradsbrottet, måste vara uppfyllt. Det blir en kumulativ förutsättning. Alltså den måste alltid finnas med. Man kan inte begå brottet grov stöld om man inte först konstaterar att man har begått brottet stöld. Så där börjar vi. Sen kommer det lite alternativa förutsättningar då. Så att är det brottet och när man stal det här så stal man från någon som bar den här saken på sig. Alltså till exempel att jag som fick tjuv eller så, ta någonting som du har på dig, då kan det vara grov stöld istället för vanlig stöld, normalgradsstöld kanske. Eller någonting som du hade i din absoluta omedelbara närhet. Man anser alltså att det är ett mer integritetskränkande brott här om det är så att man begår det i liksom någonting som jag har på mig eller precis vid mig här eller så. Då ska det vara att anses som lite grövre för att jag antar att det är för att jag har faktiskt inte läst proppen till det här, men jag antar att det är att det är mer integritetskränkande på något sätt. Om det är någon som vet något som jag inte vet så får man gärna hojta till. Det är ju lätt när det är en inspelad genomgång, men ni kan väl skriva en kommentar eller något. Sen går vi vidare med eller. Vi har eller här, ser ni det? Eller på många ställen. Det är eller mellan allt det här. Alla de här är alternativa rekvisit. Man behöver alltså inte göra det. Vi kommer konstatera att det blir ett ganska konstigt brott om det hade varit kumulativa rekvisit allting. Om man skulle gjort alla de här sakerna. När jag stal hade jag vapen, sprängämnen eller andra liknande hjälpmedel. Vapen, sprängämnen eller dylikt hjälpmedel. Då ska det också vara grov stöld om jag hade det. Ingår det här i någon form av systematik? Det här tror jag är en av de nya delarna då i 8.4 när jag spelar in det här 2023 i alla fall. Alltså att kan man se att brottsligheten är systematiserad? Till exempel är det en stöldliga som håller på och begår massvis med stölder organiserat och systematiskt. Då ökar sannolikheten att man döms för grov stöld då. Har det varit särskilt farligt? Jag har inget bra exempel på det alls. Det kan ni försöka klura ut själva vad det skulle kunna vara. Men om själva gärningen, agerandet har varit farligt på något sätt så ska det öka svårighetsgraden på brottet då. Har man visat särskild hänsynslöshet när man har stulit? Alltså, det är alltid hänsynslöst att begå brottet stöld såklart. Men har man varit särskilt hänsynslös
så kan det också vara ett rekvisit för grov stöld. Har det varit ett betydande värde? Det här har jag ingen beloppsgräns för faktiskt. Det kanske finns, men jag har inte den i huvudet nu. Alltså att vi pratade om en ringa beloppsgräns för det ringa stöld. Och då finns det alltså en för det grövre stölden också. Ni kan ju tänka att om det är ett case till exempel och det verkar som att det här, oj, det här var jättemycket pengar, då kanske ni kan tänka att ja, här ska jag nog tänka på grov stöld. Synnerligen kännbar skada, har den som blivit bestulen då, det ska innebära skada är ju ett av rekvisiten för huvudbrottet här, normalgradsbrottet. Är det synnerligen kännbar skada, att man lider väldigt mycket av att ha blivit av med det här, då ökar risken för att man döms för grov stöld då. Och så ska man såklart ha haft uppsåt eftersom detta är ett uppsåtsbrott. Det framgår inget annat. Ordet oaktsamhet finns ingenstans och därför så är det här ett uppsåtsbrott. Ja, alltså detta var lite exempel då på förmögenhetsbrott. Bara egentligen ett och samma brott fast med olika grader. Om vi tittar lite grann på åttonde kapitlet så ser vi att det innehåller andra saker. Till exempel då det här inbrottsstöld är också ett relativt nytt brott här. Ser ni från 2021. Det är om man begår brott. Det här var tidigare ett rekvisit i grov stöld men nu ett eget brott. Om man begår brottet stöld genom att man gör intrång i någons bostad eller liknande boende så gör man sig skyldig till inbrottsstöld då. Här har vi rån i 8.5. Värst vad seg den här var. Oj. Jag tänkte jag skulle hit. 8.8. Där har vi det här egenmäktigt förfarande. Oj, nu ska vi se. Där döms för egenmäktigt förfarande. Och här har vi då situationen där man, den som i annat fall än som anges i detta kapitel, olovligen tar och brukar eller på annat sätt tillgriper något. Och ett sånt exempel är ju då om man gör allting som står i stöldbrottets rekvisit fast inte har det här tillägnelseuppsåtet. De har inte gjort sig skyldiga till det, men man har ju olovligen tagit och brukat eller på annat sätt tillgripit något utan att jag har till exempel haft för avsikt att behålla det. Och då kan man dömas för egenmäktigt förfarande. Klassiska exemplet, jag är sen till bussen och tar grannens olåsta cykel och cyklar och ställer den på busstationen. Alltså jag har inte för avsikt att behålla den. Men jag hade ju inte rätt att ta den ändå. Men det är inte stöld. Men då blir det egenmäktigt förfarande istället. Sen har vi, om vi går vidare lite grann till andra kapitel här. Så har vi i 9:e kapitlet har vi om bedrägeri och annan oredlighet. Om vi bara tittar på bedrägeribrottet så handlar det om att man vilseleder någon. Som gör att man får den att göra något eller inte göra något och jag vinner på det och den andra förlorar på det, då har jag gjort mig skyldig till bedrägeri. Att jag lurar någon att ingå ett avtal med mig som gör att de förlorar massa på det eller så på ett sätt som jag vinner och de bara skadas på det och det här var på ett oredligt sätt liksom. Då begår man brottet bedrägeri. Vi kan ta ett exempel också i 10:e kapitlet bara för att vi... Oj. 10:e kapitlets första paragraf om förskingring till exempel. Om jag har till uppgift att till exempel ta hand om min fotbollsföreningspengar. Jag är kassör i fotbollsklubben till exempel. Alltså, jag har någon form av avtal eller dylik ställning och jag får egendom i min besittning, jag får massa pengar som jag har hand om. Alltså jag har inte, som i stöldbrottet var det den som olovligen tager. När det gäller förskingring så har jag inte olovligen tagit någonting, jag har ju lovligen fått någonting, jag har ju fått föreningens pengar att ta hand om, men sen förskingrar jag dem, alltså sen tar jag dem och använder dem själv. Det kan ju inte vara stöld för att jag inte olovligen tagit det. Men det blir förskingring istället för att jag lovligen har fått det och sen använt det till egen förbrukning eller egen konsumtion eller vad det kan vara. Så här kan man säga att stöld olovligen tar någonting och vinner någonting på det. Bedrägeri, alltså jag lurar mig till någonting. Inte olovligen tar det utan jag lurar mig till någonting. Och vad gäller förskingring så får jag någonting. Men jag sen tillskansar mig det på något sätt och gör en vinning på det på ett olagligt sätt då.
Mer gällande de här förmögenhetsbrotten brukar väl också räknas, i alla fall brott mot borgenär. Jobbar jag en del med i kursen affärsjuridik. Kanske inte säger så mycket om just nu. Jag ska säga någonting även om 12:e kapitlet som handlar om skadegörelsebrott. Och det är också då ett brott riktat mot en förmögenhet, mot en egendom. Om jag tar sönder din bil till exempel, så gör jag mig skyldig till skadegörelse här. Mm. Detta var lite förmögenhetsbrott. Rån, som sagt, har jag en helt egen inspelning om, för det är ett spännande brott att prata lite extra om. Tack för nu!